och välkomna tillbaka till ytterligare en kalendervideo. Och i år så hade jag inte tänkt att öppna så himla mycket annat än renodlade populära sminkgrejer. Men är det någonting som ni har bett om så är det Muli Collections adventskalendrar. Och i år så har de en liten och en stor. Och jag har fått de här utav Muli Collection innan öppning. Och det blir nog bara de här som är smyckeskalendrar och kanske också en till. Jag vet nämligen att syster P's adventskalender har varit väldigt, väldigt efterfrågad. Men Muli var ju helt sinnessjukt fin förra året. Jag köpte både guld och silver, de hade en variant i år. Men i år så har jag alltså en utav den lilla som ser väldigt lik i utformandet som förra året. Den är också härligt forest green i år som jag älskar. Och jag lägger upp den här videon först, men det kommer också alltså en Muli Collection stor med 24 luckor. Den har jag inte öppnat än, utan vi börjar med den lilla. Det brukar jag ändå tycka. Det är svårt liksom att öppna en stor först och sen bara öppna den lilla sen. Då blir man alltid lite besviken för att man, du vet, ja, whatever. Idag ska vi alltså öppna Muli Collections adventskalender. Det här är en smyckes adventskalender som släpps, jag vet inte när de sa, 1 oktober kanske. Och jag hoppas att jag har fått upp den här kalendervideon innan den släpps så att ni kan hjälpa mig slut. Den sålde slut så himla fort förra året. Förra året, men jag är i alla fall så taggad. Låt oss hoppa in. Lucka nummer 1, kolla det som är lite. Åh, de är så fina! Okej, lucka nummer 1, det är, man öppnar den bara så här. Och där i är det ett par örhängen. Okej, jag hoppas att ni kommer att se. Jag ska försöka visa så gott jag kan. Alltså, de här är så fina. Det är som små pärlor, eller vad man ska säga, små droppar skulle jag vilja säga. Ni kommer få se allting i närbild i slutet, men helt otroliga. Eftersom jag fick de här av Muli så tror jag att jag fått den lilla i silver och den stora i guld. Men jag är inte helt säker, vi får se när jag kommer så långt. Jag är ju en, jag har alltid varit en silver girly, men på senaste så älskar jag att blanda metaller. Och jag gillar ju också guld liksom, mycket, jättemycket, men jag älskar att blanda metaller. Okej. Jättefina droppformade örhängen. Lucka nummer 2, här är den. Oh, en ring tror jag, eller? Det här är en liten ring-a-ling, I think. Oh, det är en ring och det verkar som att man kan böja ut den så att även. Okej, okay, jag böjde ut den ganska mycket. This girl is fat. Så ringar är inte riktigt min vibe. Just nu så har jag inte eller min förlovningsring på mig. Vi är fortfarande förlovade, men min ring är och den har krympt. Så den är, och jag har lämnat in den för att den ska bli större. Okej, okay, jättefin ring, men jag är ingen ringperson. Jag tänker att ni kanske är det. Jättefin ring. It's not my vibe. Okej, okay, lucka nummer 3. Oj. Ett halsband med det här lilla, det är samma typ material och färg som ringen på den här lilla grejen. Jag älskar såna här typer av ganska enkla halsband. Det enda smycket som jag har på mig varje dag är ju, jag tänkte säga läppstift, men det är inget smycket. Örhängen, men jag älskar ett enkelt halsband. Okej, det här var jättefint. Åh, här i har man också fått med, jag vet inte, jag antar att alla får det. Annars vet jag att förra året så behövde jag längre länkar för att kunna ha dem på mig. Så jag kan inte säga om de har lagt in den här för min skull. Men jag gissar att alla kanske får med. För det är ju faktiskt ett real problem som många av er känner. För halsband och vad fan var de här? Där den skulle sitta då? Oj, jag tog bort den här. Det går bra nu. Jag förstör hela den här. Jag skulle sätta tillbaka den på sin lilla. Ah, skitsamma, fuck it. Jag ställer den här bredvid så får jag fixa det sen. Och så tog jag av den här lilla bowen också. För man är ju inte försiktig eller. Ah, ja. Ska stå bara tillbaka den här i så det är fint. Aesthetic. Okej. Okay. 3 luckor, örhängen, ring, halsband. Då gissar jag att det kommer ett armband här nu då. Ja, jag tror att jag gissade rätt så ni. Oj. Den här var ju finast hittills. Det är som en snurrad kedja. Jättefin, det här gillar jag gillar kedjor väldigt mycket. Och det här är då ett armband, jättetjusigt. Okej, då har vi fått en av varje, de hör inte nödvändigtvis ihop. Men jag kan gissa att man kan använda alla de där ihop utan att se crazy ut. Lucka nummer 5. Matching, är det örhängen eller? Åh,
Okej, för det första vill jag bara visa dem. Okej, de här är mina favoriter hittills. Okej, först vill jag bara visa hur de ser ut i den här lilla för annars vet jag inte riktigt hur jag ska visa upp dem. Men kolla, det är, alltså det är hoops liksom, ser ni? Det är runda ringar så här som man bara öppnar och trär i. Det är ju min favorit typ av örhängen. Och jag kan säga det, de här är så sjukt fina. Det är silver och så är det som att de har lagt något typ pärlemo uppe på typ så att de ser lite rugged ut typ. Otroliga. Jag kan säga det rakt upp och ner att de här kommer pryda mina örhäng eller öron imorgon. Jättefina. Otroliga faktiskt till och med. Otrolig. Var du fem? Här är lucka nummer 6. Ah, det här är ett hårt armband. De är ju väldigt, väldigt populära. Men det är samma sak här. Det ser ju mest, alltså det är en simpel silver hårt armband liksom. Men personligen då, gumman som är jävligt tjock alltså. Du vet, det ser, ah, det här gick ganska bra. Jag hade kanske kunnat tänka mig ha den på mig faktiskt. Jag tror kanske att jag får lite ick av den. För att den blir liksom lite kortsinnig, den är knappt runt. Alltså den är bara på framsidan och inte alls på baksidan. Jag hade liksom behövt några centimeter till på min. Men alltså jag vill också säga att majoriteten av er har ju inte lika tjocka armar eller så som jag har kanske. Så det kanske inte blir ett problem, men den här var i alla fall jättefin. Jag ska se hur jag känner när jag har den på mig lite längre eller vad man ska säga. Oj, hur lade den fel här? För att ibland så kan jag känna, ah, det här skulle jag nog kunna ha på mig. Och sen när jag väl har det på mig så bara, ah, det sitter konst. Aj, gjorde illa min arm. Varför gjorde jag så? Aj, det gjorde jätteont. Ja, jag behöver lite Pepsi Max. Det går så där idag för Maggans tankeverksamhet, men jättefin. Bara kanske inte för mig. Fat girl problems. Lucka nummer 7, där har vi en ring. Ja, ah, det här tror jag inte är riktigt i min vibe. Det här är lite för söt för min vibe, tycker jag. Det är ju väldigt, alltså, ja, jag visar ju för att ni ska kunna ta ett eget beslut såklart. Men det är små kristaller typ. Ja, ah, den är i alla fall tygbar. Så man kan försiktigt böja ut den kanske. Ja, jag kan ju ha de här på lillfingrarna ungefär, även fullt utbyggda vill jag säga. Gullig, absolut. Men jag får ju redan panik av att de blir så jävla utbyggda. Jag vet inte, jag tycker att det är svårt med ringar. För att ringar görs inte upp till min storlek. Alltså jag mätte ju nu då när jag lämnade in mina ringar vad jag hade för storlek. Men jag har typ så 67. Och det är ju väldigt, alltså det är mycket, mycket bredare än vad Fredrik har och så. Men jag har liksom inte bara det att jag har, att jag är tjock, utan jag har också naturligt väldigt mycket fett här liksom nere. Så att jag får liksom inte på mig ringar. But it's fine alltså. Det är min kropp, det är vad det är liksom. Allt kan inte vara perfekt för alla, men den var ju väldigt gullig i alla fall, den där lilla ringen. Lucka nummer 8, vi ska se här. Åh, yes, vi fick den här i halsband också. Den här som vi fick armbandet i. Oj, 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 de här ska stanna hos mig. Kolla. Åh, wow, den hade passat helt otroligt till den här. Okej, jäklar så fin. Här sitter en extra länk på också. Oj, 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 vad fin. Ja, it's staying with me, så att säga. Jag älskar ju matchande smycken. Jag är ju en matchande person generellt och jag har svårt att missmatcha saker. Även om det är med flit, för att det känns inte som att det hör ihop liksom. Utan jag gillar när det matchar. Så, ja, det faller sig naturligt för mig och min stackars ADHD-hjärna. Lucka nummer 9. Åh, örhängen, snälla örhängen. Okej, bara örhängena i den här skulle jag köpa den här kalendern för. Kolla, vad fina. Och det här är också hoops, alltså det är med andra ord hela vägen runt, ser ni? Och sen så är det då ett sånt här öppnande som jag absolut älskar och har alltid gjort. Okej, svin fina, alltså de är lite så här. Förra året i Mullis kalender så fick jag såna här halvhoops som också varit såhär, det ser ut som att de har kryckrat ihop papper typ. De har ni sett mig använda så många gånger, jag älskar dem, jag har varit besatt av dem hela året. Och de här är så fina. Alltså jätte, var det 9 eller? Jättefina. 10, den är här uppe. Ja, älskar öringen. Har vi en ring till, oj vad fin. Alltså som sagt, jag tycker det är svårt att avgöra vad jag skulle tycka om med ringar eftersom jag aldrig har någonting annat på mig än förlovningsring. Den här är ju obviously också jätteböjbar. Problemet blir ju bara att den sitter ju inte ihop om jag skulle ha den så ut, alltså förstår du, det här är max
liksom utan att den ser helt wonky ut liksom. Men om jag skulle böja så här. Alltså. Ja, jättesöt. Verkligen jättesöt. Som sagt, I don't blame companies för att jag inte kan ha. De kanske borde, något smyckesföretag kanske borde göra en smyckeskalender för tjockisar. Den skulle jag köpa. I promise. I will do free advertising for fat girl advent calendar. Let me know. Smyckesföretag. If we shall do this. Lucka nummer 11. Oj, vilken gullig liten kedja. Det här är också ett halsband. Vänta, den har knorvlat in sig. Men hur har du knorvlat in dig? Så, den har åkt runt i frakten. Okej, det är en lång silverkedja. Också här med extra länk. Tysch, älskar. Så är det en liten diamant där nere. Det här är typet av halsband jag skulle kunna tänka mig på mig varje dag. Jättefint. Diamanten eller stenen är liksom också som en liten... hur är det med en liten blomma? Jättesöt. I like it a lot. Okej. Jättegulligt so far. Vi har lucka nummer 12. Är ni redo? Ah, vi kommer få som förra året. Det här är en så bra idé. Alltså jag älskar min. Jag använder min varje. Den är grön! Ah! Förra året fick vi en brun och den har jag använt alla resor. Och då menar jag varenda resa. En natt, 10 nätter så har jag alltid min med. Och nu har jag en grön. Det här är alltså ett litet smyckesskrin. Och när jag säger att jag använder den på alla resor, då menar jag alla. Sup. Det är liksom som ett jättelitet smyckesskrin. Och den är grön. Den är grön. Alltså jag är så glad, du vet hur mycket jag älskar grön liksom. Jättefin. Och man tänker typ såhär, lite tråkig lucka. Jag är ganska säker på att jag sa det förra året. Men alltså det finns ingenting som jag använt så mycket som det här. Det är det perfekta. Man kan också ha lite smycken, du vet, som man kan ha typ i sin handväska och sånt. Jag tror säkert nu när jag har två då, eftersom jag sparade en förra året. Jag sparade inte båda. För att jag öppnade ju två kanaler förra året. Och då kan jag ha en av de här i min typ så väska. Och en i min... liksom, när jag, skitsamma, jag behöver inte förklara mig för er. I'm so happy! Okej, jag kan säga, först vill jag säga tack till Muli för att ni ville skicka den här till mig. Jag ser jättemycket fram emot att titta på den, eller öppna den större kalendern. Så om ni har tyckt om den här videon, eller om ni inte har tyckt om den här videon, så tycker jag att ni ska gå och titta på 24 luckors varianten. För det är, den ska jag gå direkt nu och öppna. Jättefina smycken. Personligen då så är jag ju inte så big fan av ringar, och det är 3 stycken. De är jättefina, men jag är inte en ringperson, och som jag har förklarat så funkar det inte så bra för mig. Resten är jättefint, jag kan tänka mig att behålla i stort sett allting annat. Det finns något som jag kanske inte skulle använda lika mycket som det hårda armbandet eller så. Örhängena allihopa, fantastiskt vackra. Och halsbanden också jättefina, klassiska. Jag älskade speciellt den här skruvade kedjan med både armband och halsband. Absolutely loved it. Så det här tycker jag var en jättefin kalender. Den kostar absolut en slant, men alltså smycken är dyrt, speciellt om du vill ha lite kvalitetssmycken som jag 100% kan undvika intyga att Muli har. Muli Collection har så fina smycken. Superkul kalender att öppna. Jag hoppas att ni har gillat den också. Och så syns vi om några sekunder när vi ska titta på 24 luckors kalendern tillsammans. Hej då.